Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny flyttvlogg. Idag är det dags för tredje flyttvloggen. Vi har precis kommit till lägenheten nu för att nu ska jag fixa och hänga upp alla mina kläder. Vi var också hemma och faktiskt packade ner alla kläder och här kan ni få se allt. Okej Netto, det har blivit dags för att packa ner alla sina kläder. Så här är hela min garderob. Jag har garderobskåpet där bak också med alla skjortor och allting. Nu ska jag börja packa. Här är min från Netto. Alltså det känns jättesjukt. Att på riktigt att det händer nu när man ändå håller på att flytta liksom och köpa möbler och få dit det till lägenheten. Det är en annan grej för att jag bor kvar här hemma liksom. Dagen har kommit att jag ska packa ner mina kläder och allt från mitt rum också. Det känns skumt. Det känns som att jag kommer glömma halva mitt rum. Det känns skitroligt också, så nu håller jag på att packa ner allt. Lådan är full, flyttlådan. Och jag har inte fler flyttlådor. Så jag kommer köra på en plastsäck. Jag ville ha flyttlådan för jag tänkte det känns mer professionellt. Men jag har inte fler nätter så att nu kör vi det sista och packar ner kläderna liksom i säcken. Och sen ska jag liksom ta med mig min fläkt och stativet här som håller upp min telefon och lite smycken och böcker. Och sen så åker vi till lägenheten och fixar allt. Som ni ser här uppe Netto så lämnar jag kvar lite kläder. Det är typ kläder jag inte vill ha och kläder som faktiskt inte passar mig längre. Och nu är det liksom allt det här, en massa skräp. Men jag ska kolla igenom det och se om jag hittar något bra. Jag tänker att jag ska ta med mig kubbspelet faktiskt till lägenheten. För att jag och mina vänner, vi älskar att spela kubb. Speciellt på Valborg och kanske andra dagar. I don't know, men jag tycker att det är ju kul att ha, så varför inte liksom. Alltså Netto, kolla vad jag hittade. Som barndomen har spräckit. Så jävla kul. Så här långt har vi kommit nu då. Jag har lagt allt här. Ingenting är kvar där. Den ska jag också ta med mig. Och sen här har vi slängt en massa skit. Och den här säcken är full med lite gott och blandat. Som jag ska ha med. Är ni taggade nu 100 år senare på att se lägenheten? Jag menar, på att se mitt rum nästan helt tomt. Okej. Tam tam tam. Nästan helt tomt. Min bror vill ha kvar för han ska få detta rummet sen. Ja, allt är ju tomt. Fy fan. Här då. Det är detta som jag ska lämna kvar för att det passar inte mig. Och här. Ja. 12 seconds later. Här är flyttlådan Netto. Här är alla mina kläder. Nu ska jag hänga upp dem här uppe. Så där Netto, så här långt har vi kommit. Jag har lagt alla mina t-shirtar där, tröjor där, byxor, shorts och hängt upp alla mina skjortor och jackor här. One hour later. Nu har vi precis kommit till Rusta Netto. Vi är inne på Rusta nu och jag har valt två stycken tvål. Så en i äpple och en raspberry. Jag ska ta tre stycken olika. Röd, gul och grön eller turkos. Netto, kolla vilket jävla bra pris för dessa jättefina filtar. Jag ska ha en gul så det sticker ut hemma. Netto, kolla så fina vinglas jag har hittat. Alltså dessa är skitsnygga. Och det är 4 för 99. Så jag kommer ta två paket här nu.
Eller den är oöppnad, men... ska ta dessa. Så bra pris. Vi tar det också. Vi är inne netto nu på Ikea och ska köpa köksredskap. Men stekpannorna är så jävla dyra, så på riktigt. Vi ska köpa en sån här, 299. Vi tyckte det var för dyrt. Min mamma, hon visade en, för det fanns en för 99 spänn också. Och vill ni se hur den ser ut? Så här ser den ut netto. Alltså så liten. Kolla bredden. Alltså jag dör. Nej. Så vi ska ta den här istället. Och näst på tur är strykbrädan. Var är strykbrädan? Är det den? Mm. Uff, den var lång som fan ju. Ja, oh my god. Här är vår, eller min strykbräda. Hallå Netto, vi har precis kommit hem från Ikea. Och jag ska bara visa haul på vad vi har köpt på Ikea. Jag filmade inte så mycket där borta, man måste koncentrera sig på vad man köper. Men som jag visade, nej, vi var ju på Rusta också. Rusta och Ikea, det kommer jag visa. Köpte ju dessa glas, vinglas. Och sen så köpte jag även en sån här skål för sallader, chips, vad som helst. Glasplåt för lasagne, äppelpaj, whatever. Som jag visade på Rusta så köpte jag handdukar för händerna och ansiktet. En i röd, en gul och en grön. Köpte även en gul filt. Så den här gula filten, det är min nya färg som ska sticka ut här i lägenheten faktiskt. För mina färger är svart, vit, grönt. Och något gult som sticker ut. Köpte två stycken såna här till toaletten. En kostar 10 spänn så jag tänkte why not. Även såna här för disk. Batterier också, det är alltid bra att ha batterier. 10 spänn kostar det för 10 stycken. Ajax. Riktigt bra att ha faktiskt. Sådana här handdukar som man kan torka bord. Riktigt skönt material också. Efter 100 år nätor så hittade vi äntligen stekpanna. Så här är en sån liten. Jag vet inte om ni kan se detaljerat. Den är jättefin. Från Ikea idag. En lite mindre typ till ägg. Och sen här är en lite större. Till andra grejer. Två stycken, det räcker än så länge faktiskt. Sån här torrt sked. Någonting. Alltid bra att ha. Jag köpte den här fina muggen som ska passa till mitt set av tallrikarna som ni har sett på del 1, tror jag. Och sen köpte jag också ett sån här, det är till tandborstar. Alltid bra att ha. Perfekt. Och här är min tandborste. Ta-ta! Och här är min tvål. Perfekt. Jag glömde även visa er, jag köpte ju den här för att hänga kläderna så de torkar. Och även en som man kan stryka sina kläder anyways. Yes Nettor, här är kvittot som jag har handlat på Ikea. Jag har handlat jättemånga grejer faktiskt. Jag har inte visat allt här i den här haulen. Det kanske kommer en annan gång. Vem vet, men första liksom så här vuxenlivet. Av att gå och handla en massa grejer på Ikea. Det är inte vanligtvis att man handlar så här jättemycket grejer i vanliga fall liksom. Tomorrow. Nettor, det är den 26 september, måndag. Och det är dags för mig att säga hej då till mitt rum. För idag så flyttar jag. Det här rummet, Nettor, har varit mitt rum i 13 år. Och detta kapitlet här är slut. Och mitt nya kapitel börjar i lägenheten. Vi ses där. Hallå Nettor. Vi är nere i förrådet faktiskt. Jag har precis lämnat lite grejer i förrådet som är bra att ha till fester. Längre fram grejer. Resväska. Annat skit. Nu drar vi upp till lägenheten, Nettor. Oh my god, Nettor. Jag är i lägenheten. Jag har precis sagt hej då till mina föräldrar. Och en grej till har kommit. Min lilla matta till hallen. Kolla vad fin matta, Nettor.
Och den tål även vatten liksom, så det är skitbra. Det är sjukt. Nu är jag i min lägenhet och mitt rum är klart för första natten i lägenheten. Och nu bor jag här officiellt. Alltså jag är så jävla taggad. Det känns faktiskt väldigt konstigt också att lämna mina föräldrar. Men det kommer ju bli bra. Vi bor ju 10 minuter ifrån den, så att jag bor i Hawaii, herregud. Då har även blivit dags för mig att släcka nätter. Oh my god, nu ska jag lägga mig. Oh my god, nätter. Här är min lilla baby. Min flamingo. Och det känns så härligt faktiskt. Nu ligger jag i min säng första gången. Och det känns jättehärligt. Och det känns väldigt skumt faktiskt. Det känns jätteskumt. Men det blir en jättebra avslut på flyttvlogg 3 nätter. Nu ska jag sova och imorgon är det dags för jobb igen. Fy fan vad tråkigt alltså, fy fan. I flyttdag 4 så kommer ni också få veta hur jag har sovit den här natten, nätter. Tack så jättemycket för att ni har varit med på flyttvlogg 3. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Och glöm inte nätter, tryck tummen upp. Glöm snälla inte att prenumerera. Alltså jag blir så jävla glad om ni prenumererar på min kanal. Snälla, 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 snälla. Och glöm inte även att kommentera. Godnatt och sov så gott nätter, så ses vi i nästa flyttvlogg. Mwah!